God morgon får man säga, fast det inte alls är morgon. Det är eftermiddag och jag har precis vaknat efter att ha satt mina barn och sova dagsvila och själv somnat i en fåtölj. Naturligtvis, det brukar jag inte göra, men det gjorde jag nu idag då i alla fall. Så nu känner jag att jag är lite groggig här, men jag har nu en liten, i bästa fall en liten timme som jag har möjlighet att göra någonting, och idag så borde jag få klart en text. Och jag hoppas verkligen innerligt att jag blir klar med den, för jag skulle behöva gå vidare med annat. Problemet är att jag dessutom skulle behöva hitta på den här liksom förbannade slutklämmen. Och det är jag så dålig på, förstår ni. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Vad heter det? Punchline. Punchline. Alltså, jag suger så på att hitta på punchlines. Det är liksom inte, jag skulle aldrig kunna vara stand-up-komiker eller överhuvudtaget hålla på med sketcher där liksom det ska vara en ragadish på slutet, liksom en trumvirvel, och så ska det utlösas ett liksom enormt flabb i publiken. Är det som, jag kan inte. Alltså jag kan agera det, jag kan leverera det på scenen, men jag kan inte skriva det. Det är jag dålig på, och det är det jag ska göra idag nu här. Nu när jag är så här pigg. Men det ska nog bra. Jag ska bara ta lite kaffe och ett kex, tror jag. Mm. Så det får nu bli den kreativa stunden idag då. Och nu har jag inte så mycket tid att öra på det här mer, för jag måste verkligen komma igång så att jag blir klar med det jag har tänkt. Med punchlinen, så att säga. Så att jag hoppas att ni har det bra där ute och att ni orkar med alltihopa ännu en tid. Vi får kämpa på var och en på sitt håll. Ha det fint.